Niklas Engelmoen, grattis till segern. Tack så mycket. Hur kändes det där? Det känns bra. Vad är det som gör ert lag så duktiga, hade du sagt? Ja, just det. Det var igår Tyskland och nu Kenya. Vi vann idag. Vi fick 18 och 13 poäng. Kan du berätta om du fick hänga dit ett fint mål i slutet? Kan du inte berätta lite om det? Ja, det var så grymma och jättehärligt. Jag fick 70 mål i vinsten. Ett riktigt snyggt mål. Ja. Hur var det? Kan du berätta om hur målet var? Det var en gång. Fick du en passning av vem då? Ja, just det. Försvara och passa vidare. Och sen hängde du dit den? Ja, just det. Och nu har ni vunnit två matcher. Ja. Av två möjliga. Ja, just det. Hur kommer det sig? Jag har ingen aning. Ni kanske är så pass duktiga. Ja, just det. Hur firade ni det? Ingen särskilt. En segersång och lite dans, va? Ja, just det. Ja, just det. Det är ABBA-låt, Dancing Queen. Spring in och kör 100 nådde lite. Seger dans. Jeppe!